Segraren gjorde nummer 9 Ronaldo i Persson. Tvåan blev nummer 2 Hallå Jenny Malmö som bringar nummer 5 Ludvig Ingerstad. 3-1 Ronaldo mot lag av Båstad i Ekman. En lössluteri var det lika Persson i Ludvig. Det här blir svenska Rustmavelföreningens uppförande i segrande röst i SM på som alltså var in mot Sandvika. Men i andra segrare är man Ronaldo blir svaret på årets SM för Boneta kategori B och det är ju en häst som har kämpat i många år egentligen för att vinna SM. Ja, årets seger i Boneten går alltså till Skåne, till Erika Persson och Ernst Ronaldo. Grattis! Den går till Skåne på Halmstad svarade. Nu, det är nästan i alla fall. Ernst Ronaldo då, han gör ju jättebra, eller? Fruktansvärt bra. Han var jättebra i Kalmar också, men han hade lite problem med traven sista 500 gånger. Det var det som gjorde då. Du fick köra ensam majestät där framme, var du orolig någon gång? Lite, han har skiftat lite och man är rädd att han ska fela, men han gör det hur bra som helst. Ja, verkligen. Du har tagit sin första seger på året och det var ju passande att den kom just idag. Mycket bra, och mitt sista SM på allting. Kan ni bli bättre? Hur ska du fira det här? Jag åker morgonfärjan imorgon så det blir rätt lugnt, tror jag. Ja, men det är en lång tid nästa, eller hur? Ja, det är bra. Grattis så väldigt mycket från oss här och lycka till i fortsättningen. Ja, tack så mycket. Man lägger till lika Persson än Ronaldo vann resten mot en början borta. Och var alltså mitt i andra seger i karriären. Dagsvinnaren av mästerskap i lika Persson och Ronaldo.
Jag stod där